السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Mina dyrbara syskon, idag vill vi påminna varandra om någonting som är väldigt viktigt. Det är att sätta någon partner vid sidan om Allah subhanahu wa ta'ala. Detta borde vara vårt största problem. Att lära våra syskon, våra små syskon, att lära våra barn, att gå igenom det med dem, att inte sätta någon partner vid sidan om Allah subhanahu wa ta'ala. Det är absolut viktigaste, mina syskon. Allah subhanahu wa ta'ala har skapat oss för att dyrka honom, för att lyda honom, för att följa honom. Och det är det som vi ska lära oss själva och lära det vidare. Allah subhanahu wa ta'ala berömmer Luqman al-Hakim i kapitlet som heter Luqman. Och han säger till sin son: O min son, qala ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. O min son, o mitt barn, o mitt kära avkomma, sätt inte något partner vid sidan om Allah subhanahu wa ta'ala. Sannoliken så är det den största orättvisan mot sig själv. Den största orättvisan mot sig själv. Så mina syskon, lär dig detta och lär dig dina syskon, dina barn, alla som du har runt omkring dig, för att du är ansvarig framför Allah subhanahu wa ta'ala på domedagen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala om att vägla oss i det rätta, hålla oss på den raka vägen. Vi syns snart igen. Assalamu alaikum.